reading and writing remain a part of the curriculum. So, for your first assignment, I'd like you to write your own obituaries. Not that I wish you were dead. At least, not yet. Ibland var livet sådär med min vanliga tur. Jag tyckte mycket var dåligt men jag saknade nu. Jag ville aldrig bli gammal, ville bara vara barn. Och det kan verka skumt men jag var som jag var. Jag ramlade med cykeln så att tårarna sprutade. Blev gripen för klotter fast jag lovat att sluta. Jag saknar dig Tessie, du saknar mig med. Vad du vet att jag saknar och vaknar bredvid dig. Och andra de blev knappt mätt på sin mat. Och fick leva på mynt från biljettautomaterna. Jag la massa tid på att kolla på klockan. Så tiden rann iväg och jag somnat på soffan och då ångrar jag ofta. Men släppa mitt block, det gjorde jag den dagen jag lämnade min kropp. För jag skrev mina texter och jag levde mitt liv. Och visst var det kul, men nu är det förbi. It's a shame, pretty cool, no longer with us. It's over now, it's a shame, pretty cool, no longer with us. I kistan och funderat en massa på allt ifrån kärlek till stenar jag kastat i det jord. Jag träffat de skiter jag i, är tre alnar under och jag vilar i fri. Blev rätt så gammal men inte så vuxen. Jag satt alltid längst bak i mitten på bussen. Och jag sa ifrån när ni andra var tysta. När ingen annan åker eller pallat det byggs. Om det så skulle vara det sista jag sa, så ville jag vara stolt när jag blickar tillbaks. Och jag sa vad jag tyckte, jag stod upp för min sak. Jag ville inte vara taskig men jag slogs tillbaks. Ärligt talat, jag ångrar en massa. Och saknar du mig, visst kompis detsamma. Kan äva mitt block om du behöver det klart. Du kan skriva din tag om du besöker min grav. It's a shame, pretty cool,